I civilsamhället, i näringslivet och i vanliga människors liv där det gäller att om saker och ting förändras då måste man anpassa sig till det. Sådan förändring den sker normalt sett snabbt, spontant och frivilligt. Men i de delar av vårt samhälle som styrs av politik och byråkrati där är det precis tvärtom. Politik det är en långsam process vars beslut kan dra ut i åratal. Och förvaltningen den är skyldig att följa demokratiskt fattade beslut även om de skulle visa sig vara problematiska, otidsenliga eller direkt felaktiga. Politiska beslut de upprätthålls med tvång oavsett om de är rätt eller fel oavsett utfall och oavsett vad folket tycker om dem. Resultatet Det blir att den växande andelen politiska beslut inte hinner och inte kan hänga med i tiden eller utvecklingen. Istället så drivs verksamhet utifrån felaktiga premisser och ofta kopplade till gårdagens förutsättningar. Och om en politisk förändring sedan kommer då sker den inte sällan ogenomtänkt och hals över huvud. Många gånger med dogmatiska företecken som inte nödvändigtvis har med verkligheten att göra. Och ofta med maktinnehavet i fokus snarare än allmänintresset. Resultatet Det blir att saker och ting slutar att fungera. Att samhällelig kärnverksamhet förfaller och att staten står handfallen inför en föränderlig verklighet. Så med risk för att upprepa mig Politiken den gapar över för mycket. Politiken tar på sig uppgifter som den varken är kompetent nog eller lämpad att sköta. Politiken tränger undan erfarenhetsbaserad utveckling, spontan ordning och frivilligt samarbete. Och med allt mer politisk makt över allt fler områden så blir det pannkaka av allt. Även av sådant som staten faktiskt bör ägna sig åt. Politiska beslut de tenderar att styra över hur allt ska vara och hur alla ska bete sig en gång för alla. Men samhällsutveckling det är en dynamisk process utan slutmål. Därför är risken överhängande att politisk styrning går fel. Och det går garanterat fel när politikerna slutar vårda sin trädgård. Enda sättet att ta sig ur denna fälla är att minska politikens makt. Att överlåta mer till det civilsamhälle, den marknad och de enskilda individer som har den flexibilitet som krävs för att tillhandahålla sådant som efterfrågas i ett dynamiskt och föränderligt samhälle. Och att staten sedan fokuserar på ett litet antal kärnuppgifter, på sådant som med nödvändighet behöver skötas gemensamt och att all dess kraft då satsas på att göra detta på ett så kompetent sätt som möjligt. Men dessvärre så förefaller det som om det i vart fall idag inte går att rösta sig till varken mer frihet eller en mer rimligt fungerande stat. Inget av riksdagens partier verkar förstå eller ens se problemet. Och varför skulle de? För det här det ligger faktiskt inte i deras intresse.